Och det vi kommer att prata om idag är helt enkelt Web Components i min plan. Där ska vi börja och vi ska, trodde jag, börja där vi avslutade. Ja just det, vi höll på lite där med det här med eller vad heter det här? Custom Elements heter det väl, va? Custom Elements och vi har faktiskt inte kommit in på det, men vi pratade om templates. Ja just det, vi hann inte riktigt nej, så långt. Precis. Alltså det här med att vi skulle ju inte då hålla på med create element, append child, create text node, för att läsa och underhålla den typen av kod är ingen höjdare. Nej, så bara det lilla exemplet. Ja, detta som var här uppe blev ju jättemycket. Det blev väldigt mycket kod, ja. Så istället så ska vi jobba med någonting som heter templates. Och vi tittade först på att skapa en template-tagg i HTML-dokumentet. Absolut, kan vi jobba på det sättet, inga som helst problem. Men nu när vi ska börja skriva komponenter så är det bättre om vi kan flytta in allting som rör komponenten in i samma fil i praktiken. Eller i alla fall i samma katalog som vi kommer att titta på här alldeles strax. Och då behöver vi använda templates som strings i JavaScript. Alltså vi behöver skapa vår template som en sträng, en template string. Och det kan vi göra så här. Och då är det ju några saker att observera här. Men det känner vi väl säkert till nu. Att till exempel den där backticken, va, är det som vi använder när vi gör en template string. Även i JavaScript. Eller i JavaScript så att vi använder template stringen här. Ja, vi inleder med att skapa oss en template, ett element template. Vi fyller på det med hjälp av innehåll HTML. Vi varnar om innehåll HTML. Se till att ni har koll på var datan kommer ifrån. Att ni vet att den här datan är korrekt som ni matar in i HTML. Och det här är ju ofarligt eftersom det är vi som är utvecklare som skriver det här. Så förhoppningsvis kan vi lita på oss själva. Men hade det varit som så att det hade smugit sig in här någonstans en source eller någonting som hämtar från något annat ställe, då kan det vara lite farligt. Ja. Jag inser att jag kanske har en bugg varför jag sa så. Ah, shit. Vi får se. Jag minns inte hur jag gjort det. ja, sen när vi har gjort den här template-strängen, då är det dags att klona noden. Och template.content, då kommer vi åt det som finns inuti templaten här. ULen och under den. Vi klonar UL-noden i det här fallet, eller allting som finns där i, spara undan det i en referensklon. Sen kan vi ta vårt dokument, vi kan välja ut, i mitt fall väljer jag bara ut bodyn och så lägger ut det här rakt ut i bodyn. Här finns det inga komponenter involverade eller någonting. Sist i bodyn, förlåt. Jag bara trycker ut det där. Så det är kort och gott så här man gör med en template. Ja. Bra, men det tittar vi på. Då ska vi gå och titta på det här med custom elements. Ja just det, det hann vi inte med riktigt. Ja. Nej. Custom element är helt enkelt ingenting annat än ett egenskapat element. Vi känner ju till de inbyggda elementen. Div-taggar, p-taggar, image-taggar, videotaggar. Ja, det finns ju ett helt gäng. Ja, men inte just den jag behöver. Nej, utan vi kanske i det här fallet så behöver jag en avatar. Jag vill ha en avatar. Ett avatar-element. Jag klarar mig inte riktigt med en image, tänker jag. Utan jag vill kunna ha egentligen ett image-element kanske, fast som är specialiserat på att presentera avatarer på olika sätt. Så det är exemplet i det här fallet. Det är svårt att hitta på exempel, men jag tänker att det här kan nog funka i alla fall. Ni ser vad resultatet ska bli här uppe då. Om vi kan börja med att titta i bodyn här, så ser vi att okej, vad har jag gjort här? Jo, jag har lagt ut ett element som heter My Avatar. Det där kan man bara genom att titta på det vet vi att det här finns inte i VTC-standarden. Det är inget element som image eller de här, utan det här är ett egenpåhittat och det kan vi se på namngivningen som jag kommer återkomma till. Jag ser att jag kan sätta en source här, precis som på en image-element, och så skickar jag in en bild och sen så visas den på det där sättet här uppe. Det är lite dit vi ska nu då. Wow, vi ska visa en bild. Vi ska visa en bild som vi hade kunnat göra med ett image-element. Men ja, ni får. Vi kanske kan göra lite mer. Ja, förhoppningsvis så kommer vi kunna det. Då tittar vi upp i headen. Vi vet ju redan sedan innan att vi laddar in våra skript med type module och sen så laddar vi vår index.js. I det här fallet nu så har jag valt en komponent och då kan vi se att den här komponenten har jag valt att lägga under JS-katalogen components. My avatar, alltså exakt vad elementet heter. Yep. Och sen ligger det här koden i index.js där istället då. Jag återkommer lite till varför vi skriver index.js där.
Ja, det är ju inte helt ovanligt om ni nu tittar på andra ställen och källor runt omkring custom elements och för all del webbkomponent att istället för index.js där så står det myavatar.js också. Ja, men vi återkommer till om det där. Mm, precis, för det finns faktiskt en vettig anledning till att göra så här istället. Eller ha både och, men alldeles strax. Då ska vi titta på vad som händer här. Vi har ju tittat på hur saker och ting laddas in i vilken ordning. Och det blir lite viktigt här just med komponenter. Normalt sett så har vi inga problem med i vilken ordning saker och ting laddas. Eftersom det byggs upp ett sånt här, vi ser lite början på det här va. Ett sånt här litet träd byggs ju upp när vi importerar grejer från index.js. Så kanske det importerar någon modul. Mm. Och den modulen i sin tur kanske importerar något annat och så vidare. Och när vi skriver vår kod i index.js då vet vi att alla annan kod här den har också laddats in inför. Men när vi jobbar med komponenter, speciellt i HTML så här, så kan det bli vissa timingproblem här. Jag ska försöka visa varför. Om vi tar över exemplet här så har jag skrivit, precis som vi tittade på förra sidan, jag laddar först in min komponent och sen index.js. Mm. Och då vet vi, eftersom de här sker, en modul laddas med defer, om ni kommer ihåg att jag pratade om async och defer tidigare, så vet man att om den här lila modulen här, alltså vår webbkomponent, om den börjar laddas först, då är det också den som kommer att exekveras först så småningom. Oavsett hur lång tid laddningen tar här. Även om det skulle ta längre tid att ladda in den här lila så skulle den ändå exekveras först. Mm. Det är inte som så att det gula skriptet, alltså index.js, på något sätt kan laddas före. Och det här är jättebra för att vi kanske vill använda den här i index.js och då vet vi att den finns tillgänglig. Tittar vi på nästa rad så har jag istället då valt, som ni ser med illustrationen här, att jag har valt att importera den här ifrån index.js. Mm. Och jag tycker som så här, och du får säga emot mig om jag har fel, men om ni ska använda er av den här MyAvatar inuti index.js, då tycker jag att ni ska importera den i index.js också, så att det är tydligt att jag kan... Även om jag har gjort med en scripttag. Ja, det tycker jag, om du ska använda den inuti index.js. Nej, men det kan jag köpa, för det egentligen så spelar ju inte det ner någon helst som roll för liksom, tolkningen av JavaScript i det här fallet, utan det är snarare liksom, kanske en viktig information till de som läser koden, alltså som inte är en maskin. Nej, man vill veta, var kommer den här ifrån? Jaha, ska jag då behöva gå ut i HTML-koden och leta upp den? Nej, då vill vi ha den i våra imports längt upp i JS-filen. Och det kan ju vara som så då, liksom att man skriver massa kod och sådär, och har du inte skrivit det där och sen så är det någon som går in och tar bort skripttaggen. Ja, för den här används ju inte, tycker man. Och så, precis. Så bryter vi beroende. Ja. Nej. Så hellre för många, importera den hellre för många gånger än för få. Så kan eftersom det ändå bara sker en gång. Ja, exakt. Om modulinladdningen hjälper oss med det så att det är ingen risk att ni laddar den där 10 000 gånger utan den laddas en gång. Mm. Ja, okej, jag säger inte emot. Ja. Och då ser vi att bakom Mats huvud så är det lila där då. Såklart. Så, så att det blir samma förfarande här. Det som kan bli ett problem, det är egentligen det här fallet till att börja med. Och det är om vi väljer att ladda vår index.js först och sen ladda vår komponent. Då får vi det här förfarandet som vi ser här. Va? Alltså att komponenten börjar ladda efter index.js. Då kommer också komponentens kod att exekveras efter index.js. Mm. Och om det är då den här gula ovanför mitt huvud och är i behov av den här egenskapade komponenten då? Skulle det i teorin kunna bli problem? Ja. För det kan det bli. Men webbläsaren har lite tänkt på det här och fixar lite under huven. Så att i många fall kommer det här att fungera också. Okej. Okay. Skönt. Ja. Typ. Ja, typ. Eller? För oss nu i början så kan vi säga att det kommer att fungera bra. Jag ska visa lite varför här nu då. Vi ska titta lite på tajmingen. Exakt. Vi tar det här exemplet. Jag vänder raden åt andra hållet så vi kan få in lite kod. Så vad är det som händer här då? Jo, det första som händer är att index.js börjar laddas. Mm. Komponenten börjar laddas. Så småningom kommer parsen att komma ner och kanske då hitta att där använder vi MyAvatar där uppe i HTML-koden som vi såg tidigare. Men nu då, MyAvatar, webbläsaren har ju ingen aning om vad detta är. Nej då. För den har ju inte, den har inte kört koden som sätter upp och talar om vad MyAvatar är. Mm. Och då är webbläsaren lite lurig och skapar ett anonymt element och bara utgå från ja, det är väl ett element då, som vilket annat som helst. Och det kan ni testa, ni kan gå in i webbläsaren så kan ni behöver inte skriva div, ni kan skriva hejsan hoppsan inom
element eller tagg som taggar och skriva lite kod. Ja, det kommer bli ett HTML-element som heter hejsan hoppsan. Under förutsättningen att man skriver lite bindestreck och lite, eller det spelar ingen roll. Nej, det är bara skriva vad som helst så blir det ett element av det. Men det ska man inte göra, men det går att göra. Mm. Då ska jag inte fråga om det här med unknown element, då när är det den inträffar? Ja, det kanske blir ett unknown element nu när du säger det. Ja, du får nästan testa det här då. Nej, det var därför jag frågade dig om namn. Nej, men alltså, fråga får du testa. Fan. Oh, sorry. vad skulle jag testa? Då ska vi se. Där. Gå in i index.tol där och så skriv hejsan hoppsan utan bindestreck då. Vi ser vad den säger. Ja, så. Hejsan. Jag nästan garanterar att hejsan inte finns. I hejsan? Ja, jag kan inte skriva hejsan hoppsan. Så. Ja, så sparar vi det där och så ska vi titta. Nu kör vi igång den där. Ska jag köra igång det här också? Det här var något som jag höll på med förra veckan, så det borde ju fungera att göra så här. Vi ser om vi tittar i inspektorn. Och så går vi över till... Ja, man ser inte din HTML-kod. Nej, jag har suttit hemma, vet du. Så. Ska vi leta upp den där hejsan hoppsan nu då? Där har vi hejsan hoppsan. Ska vi se om vi tittar här någonstans, om du drar upp den här lite, ska vi se vad det står. Så om vi tar properties där, är det den vi ska gå på? Där ser vi. Jaha, okej, du hade rätt. Men vi ser ändå att... Fram med hashtaggen, Mats hade rätt. Här uppe så ser vi då att vi har hejsan hoppsan som är av typen HTML unknown element. Ja. Som också är av typen HTML element som är ett element som är en node som är en event target som är en objekt. Ja. Ändra den där så att det är hejsan bindestreck hoppsan ska vi se. Vi kommer in på det här med namngivning snart. Då får den faktiskt till och med Visual Studio Code insåg att det där var bättre. Och nu ser vi att just det, bodyn är vald, inte hejsan hoppsan. Nu ser vi att hejsan hoppsan är ett, vad vi kan kalla ett anonymt HTML-element. Ja. Så elementet, det är ett HTML-element, utan att vi har gjort någonting. Ja, jag menar, och eftersom det är ett bindestreck i så tolkar webbläsaren det som, ja, men det här är nog ett custom-element. Mm. Men jag vet inte vad det är för någonting än. Nej, precis. Och då kan vi gå till, så då är vi där uppe. Att webbläsaren vet alltså om att det här kanske så småningom blir ett custom element. Vi går sedan in i JavaScript-kod här. I den gula här skriver vi document body append child. Vi vill lägga till något till body. Vad vill vi lägga till? Jo, document create element my avatar. Mm. My avatar finns fortfarande inte. Nej. Webbläsaren gör samma sak. Ja, det är väl ett anonymt HTML-element. Vi skapar det precis som de vill och så lägger vi ut det här i HTML-kod eller i body-elementet. Sen kommer vår här nere, längst ner, jag ska peka ditåt, där, så kommer vår custom element att definieras. Jag återkommer till det här, men vi talar helt enkelt om att, jo, det är som så att vi har ett element här, vi talar om till webbläsaren att vi har ett element som heter myAvatar, som då ska vara den här klassen som vi har här nere, myAvatarElement, som i sin tur ärver ifrån HTML-element då. Och när webbläsaren ser den där, då kommer den att göra någonting som heter en upgrade, en uppgradering av det här elementet. Den kommer ihåg att just det fanns ju en MyAvatar här redan. Mm. Då kommer den att uppgradera det elementet till att vara av vår typ. Och det är lite skillnad. Uppgradering har ingenting vi har pratat om. Vi har pratat om att instansera nya objekt. Mm. Men här är det faktiskt som så att, som vi kommer att se, att någonting som redan finns kan uppgraderas och bli ett objekt av den här typen. Det här har inte jag pratat med dig om, men alltså, det måste ju vara så här att det enda som sker då är att den sätter om sina prototyper och sådana här grejer, var någonstans den ska peka, helt enkelt. Ja. Alla de där pilarna fram och tillbaka för några veckor sedan, ni vet. Det måste bara vara det handlar om, egentligen. Och jag har nästan en bild på de här pilarna, men den är inte så avancerad, för jag går inte in på prototypes och constructor och sådär. Men under hyllen är det väl det som ändå händer? Ja. Alltså det är det här vi har, att den hittar MyAvatar här, den skapar upp den i domträdet, den finns alltså där, men den är anonym. Den gör inget speciellt, den är väldigt generisk, alltså den beter sig i princip som ett div-element, eller en span-element. Mm. Till och med. Ja.
Sen kommer vi hit. Vi, nu gör jag en annan grej här. Jag hämtade den här MyAvatar och så gjorde jag en set-attribut på den. Mm. Då kommer attributet att sättas där uppe. En source-attribut kommer att skapas på det här objektet. Och det kommer att peka på av.png. Mm. Och här har vi ju fördel med JavaScript. Då, att det går att skapa egenskaper på redan befintliga objekt. Även om de inte fanns där från början. Och det här är ju en förutsättning. Ja. Annars skulle inte de här sakerna gå att göra. Sen så småningom så definierar vi det här elementet. Mm. Med custom element define my avatar. Och ja, då får vi ett objekt av typen my avatar element. Som är av HTML element. Och det var det vi såg i den vyn som du visade här precis. Ja. Fråga på det? Nej. Måste jag förstå det här? Det får jag säga, men alltså... Nej, egentligen inte. Men alltså, man kan väl säga så här. Råkar man ut för någonting oväntat beteende, det vill säga jag vet att jag satt ett attribut till det här värdet, men min komponent här liksom bryr sig inte att jag har gjort det, då kan det ju bero på just att det har blivit en liten mismatch där i tajmingen när saker och ting laddas in. Ja. Och det är väl det som är det viktiga egentligen. Ja, och det finns fixar på det där. Mm. Och vi har diskuterat fram och tillbaka hur ska vi göra. För fixarna är liksom... Det är lite bök med det där. Och pill och trill fram och tillbaka. Vi kommer säkert att visa exempel på det där. Mm. Några lösningsförslag. Men vi känner att just nu, där vi är nu, så behöver vi inte fokusera så mycket på de edge casen. Utan vi fokuserar... Och gör vi så här som vi visar här, så kommer vi inte ha några problem. Nej. Alltså så länge vi laddar in komponenterna i den här ordningen eller helt enkelt länkar in dem i vårt index.js, då kommer vi inte få några problem, så då behöver vi inte tänka så mycket på det. Utan det blir mer när man ska börja när man ska kanske distribuera sina komponenter och någon laddar ner de här synkront över nätet. Och, alltså då kan man få eller vissa. Om vi skriver komponenter som innehåller synkronkod, vad det nu är. Ja, eller om det är som så att jag börjar jobba i ett ramverk, för där fungerar kanske sådana här saker på lite annorlunda sätt. Där måste man verkligen kanske ta hänsyn till det. Men det beror lite på vilket ramverk som man jobbar i. Om det är React, Angular eller whatever. Ja. Ja. Men vad vi kan säga är att försök att... Jag menar, även här gjorde vi fel nu. Alltså vi laddade komponenten sist. Mm. Men det kommer att fungera ändå. Ja. Alltså det är inga större problem. Men försök att lägga dem där i rätt ordning så är det inga problem. Då undviker ni problemen. Okej, då ska vi titta på namngivning. Och jag har redan varit inne på det här. Va? Mm. Att, när ni skapar ett custom element för att särskilja custom elements från de inbyggda objekten i domen som vi har idag och som eventuellt kommer i framtiden, så måste custom elements ha ett bindestreck i namnet. Mm. Minst ett. Kan ha flera, men minst ett bindestreck. Och det betyder ju helt enkelt att V3C, de vet ju om det här, det är de som är gjort standarden. V3C kommer aldrig att skapa ett element som har ett bindestreck i sig. Mm. Och på så sätt så är det inte någon risk att, hade vi döpt den här till avatar bara, så finns det ju jättestor risk att V3C så småningom inser att ha en avatar-element skulle vara jättebra. Så lägger Så lägger de in det här elementet och sen kommer vi att få namnkonflikter och problem då, för att antagligen så kommer inte vår avatar att fungera på samma sätt som V3C. Mm. Och givetvis kan det vara som så att vi får konflikter med andra då. Också om jag döper min till avatar så har Google en komponent som heter avatar och så vill man använda båda på sin sida, då kommer vi också få problem. Mm. Och därför så brukar man kalla det här första delen innan bindestrecket, det kallar man då ett namespace. Och ett namespace, en namnrymd på svenska, är helt enkelt något som helst ska vara ganska unikt. Ja, produktnamn, företagsnamn. Ja, precis. Vi använder, eller när jag sitter och skriver nu då, så använder jag väldigt ofta my, bara för att det ska klart och tydligt. Det här är någonting som jag har skrivit. Ja, precis. Så att man inte förväxlar det med det som någon annan har gjort. Nej. Jag bara hoppas att de använder my då. Ja. Nej, för det är ju bara via namnet som vår komponent blir unik. Ja. Eller, precis. Alltså man kan ju tänka sig, skulle Facebook göra massa, kanske det skulle stå FB framför deras komponent. Nu chansar jag bara. Och Salesforce kanske använder SF. Mm. Eller något sånt där. Och då får man ju se de här stora gigantiska företagen, de är så stora så att vi kan inte konkurrera med dem i princip, så de har ganska korta förkortningar. Vi som nu kanske inte ännu har det mandatet, vi får kanske använda lite längre här då för att inte riskera att vi krockar med någon framöver. Men
helt enkelt välj bara ett namespace. Alltså, vill ni, ni kan ju köra med ett studentanvändarnamn. Ja. Det är garanterat hyfsat unikt, det tror jag inte. Mm. Eller så, inom ramen för den här kursen så kommer vi kommer inte att distribuera de här och räkna med att andra kommer att ladda ner dem så mycket. Så att ni kan ju så döpa i princip spelar det ingen roll. Nej, det bara det finns ett bindestreck med. Ja, exakt så. Mm. Då ska vi titta lite på filstrukturen, hur vi ska börja organisera vår kod. Vi kommer till CSS sen, så jag kommer att spara den frågan, tror jag. Ja. Eller? Det är precis som vilket annat HTML-element som helst ur CSS-synpunkt. Just det, typ. För det var det som var frågan. Kan vi komma åt det via CSS? Absolut. Alltså om ni normalt sett skriver, väljer ut taggar genom att skriva div, så får ni alla div-taggar. Då kan ni skriva ett custom-element-namn. Så får ni alla sådana custom element. Så att det är ingenting som skiljer era element från de inbyggda när det kommer till CSS eller JavaScript eller någonting annat för den delen. Utan ni kommer åt dem på samma sätt. De blir en del av domstrukturen helt enkelt.